Alltså jag älskar ju Drumgram för att den var så fuskig och typ så här, man kan ju, alltså man kan ju verkligen mälta folk med den. Det är ju nya P90. Ja, men alltså P90 Power, du vet när vi kör P90 Power. Ja. Men grejen med P90, man kan ju inte skjuta sig igenom folks builds med P90. Det kan man ju med Drumgram, man skjuter igenom builds, alltså du fattar. Ja. Det är det som är problemet, så att så här, man kan inte turtla ifall någon har Drumgram. Och tänk ifall folk har 2 Drumguns, eller 3 Drumguns, då är det bara Och lyssna, dröminventoriet. Blå drumgun, heavy sniper och 6 minisköldar. Ja, det har vi. Du behöver inte ha något annat. Vi satsar på det detta gamet då. Bara samla drumguns. Jag lovar. Vi kör. Drumgun challenge. Drumgun challenge. Jag är på. Drumgun challenge. Plocka varenda drumgun vi ser liksom. Fan vad det är så kul ut det ni körde igår. Alltså du, Kevster och Saitos med. Fan. Ja, den där banan, ja. Ja, det såg så jävla roligt ut. Ja, den var grym. De måste göra fler såna banor, såhär Death Race-banor. Det var skitkul. Och sen, man fick en egen lane med liksom och mötte varandra. Det var ju svinkul. Ja, det var faktiskt coolt. Så nice gjort då. Ja, jag hörde sista. Du, jag har bra nyheter alltså. Du har en drumgun. Jag har en blå drumgun. Jag är redo på fight. Jag har en P90, så det är näst bäst om man... Alltså nej, men det här är... Vad har de gjort med Fortnite alltså? Men tänk att vi stötte på dem så ska reviva sin polare. Jag står med drumgun, du som P90. Sen vad ska man göra? Ja, det är kört alltså. Men det är som minigun förut, innan de tog bort som man kunde, så att den var tvungen att så här, laddas. För nu så här, överhettar den. Innan det så kunde vi bara stå och skjuta typ 1000 skott utan problem. Ja, det är bara hålla in knappen. Ja, så att alltså jag menar, de nerfade ju den och gjorde det bra. Alltså minigun är inte OP nu, den är bra, men det är så här, den får ändå plats i spelet. Det är ju det folk är. Där. Jag kommer, jag har drumgun så att de kan bara droppa. Jag ska bara ta en kista här så kommer jag en sekund. De är inne i detta huset jag är. Jaha, det är så pass, jag trodde de var skitlångt bort. No. Ja, på taket. I hear them. Jag har drumgun, det är okej. Okay? Jag har drumgun, han är ute i matchen. Det är okej. Okay. Hej då! Jag har drumgun, han är död. Hade han en drumgun? Jag vet inte, kika alltså. Nej, hade han haft en drumgun hade han inte varit död. Menar, nej, det är sant. Det är sant. Drumgun vinner. Det är sant alltså. Den är för OP. Det är sjuk är den alltså. Var det en ensam eller var det... Nej, jag ser ingen annan. Ingen som kommer springa där eller? De såg att vi hade drumgun så att de sket. don't do it. He's got the drumgun. It's too dangerous. Alltså bara skepade det liksom. Men på riktigt alltså. We better run. Ja, run fast. Fast as fuck, boy. Av någon anledning så var de ryssar också. Ja, bara så lätt. Det är så här drumgun, kodred, drumgun. Jag vet inte hur ryssar pratar när de hör en drumgun, men... Typ så, alltså. Jag tror du är helt rätt på det faktiskt. De lär ju ha så här försäkringsbolag i Ryssland. Så det är för att man förlorar sin match, men typ så här, har så här dashcam och typ visar att man blir död av en drumgun. Så får man så här belöning, typ en form av så här terapistöd, liksom. Så här 20 stycken timmar betal med en proffsterapeut. Och en dashcam. Alltid dashcam. Ja, men alltså, det är ju så i Ryssland. Har man inte en dashcam, då får man ju inga pengar från försäkringsbolaget. Det är så här. Alla tankar ner det här Fraps Free Version för att kunna bevisa att de blev dödade. Fraps! Ja, men du fattar. Oh my god. Det var så. Jag har en taktik nu dock. Vad har du för något? Jag har buske och drumgun. Åh jäklar. Alltså, du... Det här är ju vinst redan nu ju. Ja, men jag lovar. Känner det. Jag har glömt bort att jag har hamsterboll också. Shit. Jag ska bara kolla, det är en lila vending machine här. Jag kommer. Det är lugnt, jag kommer. Jag har en guldig AR till dig. Ooh, tackar. Jag tar en granatkastare bara för att jag inte kan bli mer äcklig alltså. Drumgun och granatkastare, jag har det gott. Ja, och det buske är... dessutom. Och buske. Den kommer falla där över dig precis. Jag ser en som gåva från ovan. Hade du skattkart eller? Ja, precis. Ja. Shoutout till Calvin i chatten alltså.
Jag läser hans kommentar eller? Men jag tänkte stanna för dem. Så jäkla ledsen alltså. Det där är taskigt. Det där är också så här, Calvin, ladda ner Fraps och skickar det till Epic. De fixar liksom också. Ladda ner dashcam, let's go. Ja. Free dashcam for Fortnite. Åh, shit. Nej, men jag läste att någon annan i chatten som också hade samma problem alltså. Ja, där har någon Findus skrev också samma. Ja, jag hade en polare också. Den är jobbig. Men för jag blev så osäker, för jag visste inte om jag skulle hoppa ner i grejen eller inte, fattar du vad jag menar? För man kan jag såg hoppa... det. Jag tänkte samma sak, bara nej, stanna, hoppa inte ner. Ja. Du, jag har en drumgun nu också. Åh, du skojar, alltså nu är vi farliga. Nu jävlar. Hans polare kommer här borta. Ja. Med sniper. Drumgun! Han taggade som fan. Alltså, det är från två håll med. Ja, men alltså man, det jag stackarn. Menar. Det är lugnt, Charles, det är lugnt. Vi löser det, va? Såg du vad jag gjorde först, eller? Först så sprängde jag bort hans lilla stackars... Ja, så bollen bara försvann ju. Yes, bollen var ju borta på en sekund. Och sen så var ju, han kunde inte bygga, för jag sköt igenom hans byggen. Vad tycker du om granaten? Alltså jag, i början så blev jag besviken. För att jag känner så här, jag behöver min till granat i Fortnite. Alltså på riktigt. Lite så. Och jag känner fortfarande så att jag tänkte upp dem i flänta form i början. Alltså typ nu så skulle jag inte byta bort min granatkastare mot dem liksom. Alltså typ den känslan. Mm. Men du är rätt så jävla versatile med dem alltså. Du kan ju ta dig fram jävligt fort, särskilt om du är nära väggar och så vidare liksom. Det är sant. Alltså jag har ju också fått ett sjuka place. Alltså såhär, jag smyger ut bakom folk typ såhär, överlevt tack vare att jag har dem. Ja, det jobbiga är att man inte kan switcha vapen. Ja, precis. Det är jobbigt, ja. Man, typ, man kan inte gå ur den. Det är lite segt också. Jag ser folken, om du vill komma. Ska vi gå på dem? Ja, visst. Kör du på med bollen? Jag kommer bakom dem med Shadow. Ah. En knockad. Drumgun power. Kommer bror. Jag ska bara ladda min drumgun. Jag är lite oskadd. Drumgun power. Akon har trappat. Ja, jag såg det. Så fort jag behöver bara ladda min drumgun lite, sen så är jag good to go igen liksom. Du gör det så jävla lätt. Men vänta lite, jag ska bara ladda min drumgun, jag kommer snart. Det är så bra. Alltså, jag bara ge mig någon sekund mellan killsen och ladda liksom. Sen så är jag good to go. Jag ser en till kille här borta. Nice, ta drick den här drickan. Vart såg du killen igen? Ja, där. Han pre-fired sönder alltså. Ja, du, vi har en... Ta drickan och sen så tar vi poppar en rift och drar härifrån alltså. Jag har en chug-jugger, klämmer den. Ja, ah, okej. Okay. Ska jag... Orkar jag sköta riften eller? Här kommer de. Han är nästa själv va? Okej, okay, vänta. Vi drumgunner på honom sen. Han spolar en bit popsat. Han är borta. Nice. Jag har fortfarande inte healat. Jag har 9 HP. Har du minis eller? Jag plockar chuggen nu. Vad är hans polare om du kan marka? Jag vet inte. Jag tror jag såg honom borta vid... Ja, han är här. Ja, 2 sekunder. Jag behövs inte. Nice. Det är drumgun, mannen. Det är drumgun. It's all good. It's all good, man. It's all good. Alltså, jag har 900 på alla material förresten ifall du behöver droppas. Åh, jäklar. Men jag menar, jag drumgunnar då. Vi är så här close quarters, så. Alltså, ska vi ta riftarna bak eller bara så att ingen annan jäklar? Ja, fast det kan vi köra oss. Hallå, vad tycker chatten om drumgunnen då? Är ni glada över ert val att ni tog tillbaka den eller? Alltså. Jag tror inte det är en bra idé. Jag ska bara dricka. Jag tror inte det är en bra idé att ta tillbaka drumgunnen. Liksom. Vi bevisar motsatsen. Ja. Åh, oh, shit. Vart släppte jag? Släppte mina minisköldar så bara tar dem. De är nog utanför, tror jag. Ja, här nere. Ja, nice. Tackar. Det ligger flera. Eller har du 6? Ja, jag har 6. Alrighty. Känns som att sista cirkeln kommer vara i tilted varenda gång. Ja, det lär ju vara det alltså. Okej, alla chatten säger...
Broken. Jag älskar Drumgun. Ja, oh, men det är det. De jäkla träffar en sån där. Aj då. Vill vi dyka på dem eller vill vi ta lite mer chill? Typ berget där uppe röstar jag på. Alltså. Oh, ja, jag är med dig. Jag har ju 200 skott på snipern. Alltså, så att... och 1 miljard material. Ja, ah, just den får inte glömma. Och fick in lite HP på mig. Mm, de träffade mig med så jag tog det rätt chill. Vi har en jump här också, det är rätt skönt. Ja, ah, jag såg den. Den är faktiskt riktigt nice. Ja, ah, de bygger sig upp mot oss. Ja, ah, de kommer till oss. Oh my lord. Ja, ah, de är taggade. Han är på dig. Ja. Jag har drumgunnen uppe. Åh, oh, rip. En knocka. Nice. Jäklar vad de blev vägda. Vänta, där skogs. För de kände så kaxiga. De var så här, de bara kom och verkligen var så aggressiva. De så här, fattar inte de att vi hade drumgun eller? De hade P90, guld i P90. Ingen match, ja. Alltså. Nej, men alltså, har man inte drumgun mannen, de man kör. Yep. Jag healar uppe förresten. Jag satt en jag såg inte att det var så låg alltså. Nej, det är lugnt. Jag har chugga igen. Ja, okay, men då så. Han hade ju rocket launcher den rackaren alltså. Oh, den hade varit jobbig för han hade kommit med den. Han träffade ju rätt hårt med. Ah, knas. Men ja, det är lugnt. Ja, jag tror det hade lätt kunnat vara ett läge vi dog i, alltså, det där läget, för de dök på oss, de hade skadat oss lite innan. Precis. De var så kaxiga, de hade värsta självförtroende. Står ju tiltade i slutet av matchen och bara dyker. Dyker dig alltså. Ja, men de var ju inte chill, utan det var så här. De bara, du ska dö. Get the fuck here. Ja, men lite. Jag har 2 launchplatser för vi ska launcha lite. Vi har en här under dig precis. Ja, mot tilten. Så vi ska vi bara... ta den? Ja. I och för sig, ja, ingen idé att köra deras eftersom. Ja. Nu gjorde jag det en dag. Ja, men det är bara att ta B40 upp på B40 rondellen och... ta BZR annars. Åh nej, kolla hamsterbollen, vilket as. Han tar vår taktik alltså. Jag tar droppet här borta nu bara. Okej, okay, där kommer det. Så du vet, det var riktigt mycket skräp i den alltså. Nice. Sånt älskar man alltså. Någon ska ju drumgun frågetecken chatten. Yes, den är ett box. Så att ni vaknar upp i morgon och bara, varför vinner jag inga matcher längre? Jag blir badad av drumgun. Då vet ni. Community ville det här. Det här är vad community ville. Folk hade det. Yes, yes. Ja, det var ju, alltså hela din lobby stod och slog på drumgun. Inte ja, någonting det. Annat. Nej, det var sjukt. Det var verkligen hela lobbyn. Han är precis här vid mig. Jajamän. Är han ensam eller är han? Jag har ingen sköld på. Nej, du har en kille ovanför också, klart. Jag är bakom mig. Yes, boy. Jag tog en väg. Hans polare, jag dödade hans polare som... hans polare är 1 HP. Ja, tack, du räddade mig. Han hade drumgun. Jag tog verkligen skitmycket skada direkt. Jag fattade. Han var så låg den här killen. Och sen helt plötsligt bara med mitt HP borta. Så jag bara, just det, drumgun. Drumgun. Okej, jag vet vad du har för vapen. Det är drumgun. Det är drumgun. Det är därför jag drar alltså. Men han först här nere, vad tog du han någonstans? Han bara försvann. Aha, han hoppar upp på taket eller? Jag dödade han. Han hoppar upp på taket sen så satte right. Jag den under väggen. Så jag trodde det bara var en snubbe, men det var 2 alltså. Vi har en rift här om vi ska ta oss typ ja, upp den... berget någonstans. Yes, det är en kille på berget där då. Ja, jag ser. Med hamsterboll. JVC Noah, eller Josh, skulle hälsa till förresten. Hejo! What's up, my man? Jag har 900 på alla material förresten för att behöva ha. Det bara så. Ja, jag har rätt mycket också. Nice. It's all good. Nej, jag missade skottet. Ska vi köra upp på han eller? Jag vet inte om han är själv eller inte. Jag vet inte. Finns det något annat? Ja, det är det berget eller det till vänster som gäller. Ja, det är folk där också. Det är ju nästan bättre med stormen visserligen. Eller vi kan vänta och se vad stormen tar vägen. Exakt 10 sekunder. Vi chillar. Jag tror med 2 pers uppe. Det är så en hamster. Ja, okej. Jag såg det precis samtidigt. Och sen det är en där till vänster också. Garanterat en i alla fall. Inte fall med 2. Ja, boy. För i så fall ser vi ju alla människor. Det är vänsterberget som är bäst nu.
Ja, precis på kanten där alltså. Men samtidigt, jag tror vi vet var båda team är. Jag tror båda är på varsitt berg. Så vi skulle nästan kunna... Alltså jag har 200 skott, jag skulle kunna stå och skjuta på dem ett tag. Det är mer stormen som kom. Ja, det är sant. De kanske också har 200 skott för sig. De hoppar ju så öppet då. Ja, de är två pers där till höger. Yes. Men vilket berg vill vi ta då? Alltså, den där är... Förmodligen är de två på varsitt berg. Japp. Ja, alltså det är nästan så vi borde skita i berget och typ så här ta cirkel här då. Fattar lite här på kullen. Ja, vi kan göra det faktiskt. Kommer du ta vid riften då? Eller ska vi spara i riften fan? Vi kan springa in. Har du plats för den eller? Ja, jag kör med den. Okej. Okay. Jag släpper rocket launchen. Ja. Så jag har mer skott till dig sen. Om du behöver i din rocket. Eller i din nade. Yes. Tack man. Eller jag droppade naden för sniper förresten. Så jag har bara drumgun som enda specialvapnet. Då så. Jag droppar den för en till drumgun alltså. Ja, men alltså det är så fuskigt. Det är helt sjukt. Det är så sjukt. Har du, ska kolla från camp? Nej, du har ingen camp för eller? Jo. Ja, oh, nice. Fyra stycken. Ja, så du kunna brasa lite åt mig. Tackar mannen. Jag kan lägga någon nice till dig också. Ja, okej, tack. Tackar. Behöver du ha något eller? Behöver du ha några? Jag tar stänger av dem där jag har alltså. Här, droppar det till dig om du behöver. Tack, jag tar de här så bara släpper jag de här poison dart traps. Nej, vi kan för sig, de kan man lägga ut. Det skadar inte. Hör du hamsterbollar? Eller hörde jag den i musiken? Eller är det stormen som låter? Nej, det är en hamsterbollar. Okej. Okay. Bakom trädet. Två stycken. Aj då. Jag tar lite highgrounds, så jag vet inte, vi måste se vart de är. Jag tror det är de som var uppe på vänsterberg som har kommit ner hit alltså. Jag tror också det va. Så bara ladda med vapen. Jag skjuter ner lite trän också så vi får bort lite... Ja, de är vid fotbollsplanen nu. Okej. En av bollarna är taggade 150. Snyggt. De här handen borta står rätt stilla, så han till vänster. Jag ser inte han. Träffan, han är knockad. Uff, ska vi rifta på den? Ja. Här kommer. Nice. Let's go. Drumgun power, let's go. Droppa till höger. Och han tittar på han oss. Han har fått upp din polare. Nej, han byggde fan för mig. Här över dig. Nej, så riftar han. Ska ta berget där så kan du launcha eller? Vi har stormen under oss. Ja, skit. Nej, jag fastnade. Jag såg det. Fastade. Jag landade uppe på deras. Skit, jag behöver bara heala sig. De svävar fortfarande, de kör fotbollsplanen. Okay, bra. Så vi har stormen nu. Nice. Åh, vilket kaos, alltså jag fastnade i träd, jag såg inte. De är inne i macken. De andra två vet jag inte var de tar vägen. Alltså. De måste ju vara där nere och gömma sig, eller hur? Känns så. Ska vi ta lite cykel, droppa ner på cykeln bara. Häng med. Jag tar en campfire sen framme. Det där ser jättelag. Jag har två stycken campfires också. Nice. Någon riftade nära oss. Alltså. Nej, skojar du? Eller? Nej, jag tyckte det lät så, men jag kan få det fel. Ser inget upp i luften i alla fall. Fattar du hur nära det var att jag träffade han alltså? Vi sköt exakt det samtidigt. Jäklar. Ja, de här är ju SM-proffsmänniskor alltså. Du ser de bygger. De spelar ju för late game. Men vart är andra laget? Jag fattar inte. De måste ju typ vara inne i fotbolls... Nej. Jag vet inte. Eller är de två här vid? Jag tror båda lagen är precis framför mig här vid. På riktigt? Kanske. Jäklar, vilka lirar. Hänger du med hitåt? Vänta, jag ska göra så här bara. En knockar. Jäklar, vilken quickscope. Let's go! Död också. Fint draws. Försöka öppna upp där så jag får mina traps kan ta något på. Jag skjuter han i ryggen nu. Han har ingen sköld.
Han är vit. Han är riftad. Det är fler kvar dock, tänk på det. Ja. Bolla här vid mig någonstans. Jag kommer upp till det. Riftskillen kommer ner bakom oss. Jag vet inte vart riftskillen är. Nej, inte jag heller just nu. Jag hör riftkillen. Bollar. Ligger riftkillen är på ingång. Han är här någonstans. Ja, han missar oss. Så där. Häng med stormen nu. Tänk på den. Yes. Oj, det var dig jag byggde in. Sorry. Nej, det är ingen fara, ingen fara. Han har ingen boll kvar. Fick han. Aha, boom, Jonathan. Baby! 15 kills mer än den här jäklar. Alltså. Men den var sjuk. 13 kills är med drumgun. Resten är andra vapen. Jag tror det är 13 kills med drumgun. 30 kills!